Jag vill komma in i värmen. Kan vi släppa in mig, säger jag. Ja. Släpp in mig nu då. Nej. Jag vill gå in i värmen. Ja. Ska vi låta honom gå in i värmen? Mocka, vad säger du? Jag får gå in i värmen. Nej, vi försöker få honom att flyga ut istället. Så. Det måste hitta lite jobbakompisar. Ja? Ja. Hitta lite på det. Och reser på benen där liksom. Ja, rör mig inte så. Rör mig inte. Rör mig inte. Ligg på rygg då. Se där. Nu kan du flyga ut. Så, nu låter vi den flyga ut. Jag ser den någonstans där. Där vi är lite grön. En buske här. Så. Där ser vi. Där sätter vi käken. Så, där kan vi käka. Sätter käken här. Så, då ja. Sätter käken här. Hon lägger på att klättra nu. Så. Ta tag i henne. Nej. Ja, så ja. Så ta tag i henne. Och så klättrar jag över i busken. Toker. Här. Så ja. That's it. Så släpp tag i mig då. Håller du på med? Va? Tokjant. Nu ska han upp i kameran och gräva. Jamen. Nu gör jag det med flit. Och skit också. Ja. Nu hamnar du helt i busken. Ja. Kameran är på. Nämen. Här är jag. Ser du, Mocka? Där kryper jag. Ja. Men i alla fall bland... kanske bygger bo där nere. Ja, nu ska vi gå ut och plantera lite. Får de inte se mer. Vi stänger bara.